Vi befinner oss 5 sjömil ost om Hävringe utanför Oxelösund, där fyren Gustav Dahlén ligger. Fyren sjösattes 1967 och står på 16 meters djup på grundet Oståken. I Sjöfartsverkets arkiv har vi hittat en film om Gustav Dahléns tillkomst som vi nu ska få se en del av. Detta är ett filmreportage grundat på upptagningar av Sjöfartsverkets och Vattenbyggnadsbyråns egna ingenjörer. Vårt plan är om 65 grader nord i ett nästan arktiskt landskap, i en glesbygd med stor arbetslöshet. Här vid Gävle Sandholmen söder om Piteå och intill den livligt trafikerade E4-an har Sjöfartsverket i egen regi låtit uppföra ett varv för byggande av våra bottenfasta kasunfyrar. I bild ska vi nu följa tillkomst och sjösättning av Gustav Dahlén. Principen är att man först uppför en pålbädd i vattnet. På denna bädd gjuts fyrkasunen i betong. Metoden är grundad på att fyrbygget till största delen förläggs till landförbindelse, där konstruktion och inredning i det närmaste kan slutföras innan fyren boxeras ut till sitt slutliga läge till havs. En fyr av Gustav Dahléns storlek kostade vid detta tillfälle 3,2 miljoner kronor, exklusive fångdamm, som inte bara konstruerades för Gustav Dahlén utan också för att kunna användas för flera nya fyrbyggnader. Idag är flaggorna i topp uppe i Gävle. Nu ska fyrarna sjösättas. Nedräkningen inleddes redan tidigt i morse. Sprängladdningar har anbringats i pålbädden för att spränga bort stödpålar. Med hjälp av domkrafter mellan kaj och kasun skjuts fyrbätter sig i sjön med en elegant nidning. Den flyter nu med 6 meters djupgående. Detta var Gustav Dahlén. Vi registrerade också sjösättningen med ultrarapidkamera och tar om förloppet igen i detta åskådliga tempo. I ritning ser vi nu fyrens vertikalsektion med utrustning och följande utrymmen från topp till botten. Helikopterplan, fyrljusrum, radiofyrrum, dimdetektorrum, pentry, nautofoner, sovhytt, entrérum med transformatorbox, maskinrum och därunder kasunen. För att öka deplacementet och därmed flytstabiliteten under boxeringen monteras runt kasunen en bärande fångdamm. Nu väntar en lång boxering på hela 480 nautiska mil sydvart mot fyrens slutliga position. Boxeringen till Oxelösund som första anhalt genomfördes på goda 5 dygn. Byggnadsmetoden med fångdamm ger möjlighet att utföra en helt färdig fyr i land, boxera den till fyrplatsen och sätta den utan andra arbeten än viss trimning av fyren. Efter noggrant studium av väderprognoserna och intim kontakt med meteorologerna kan man äntligen en vacker dag ge klartecken för den sista etappen av boxeringen ut mot grundet Oståken, 2,6 nautiska mil nord-nordväst Hävringe fyrskepp. Från fyrskeppet rapporterar man just nu att vädret är det bästa där ute och att havet ligger lugnt.
Utöver grundet väntar nu tekniker och fyrpersonal på att få sätta igång med passning och inriktning av fyren i bestämda kompasslägen. Utanför den i förväg genom sprängning och utlagd singel i ordningställda bottenbädden har bojar utlagts i nord-syd respektive ost-väst. Varje boj är förankrad med fyra ankare. När boxersläpet kommer in över grundet kopplas vajrar till alla fyra bojarna och boxerbåten kopplar loss. På fyren finns fyra handvinschar i motsvarande vädersträck. Nu spelas fyren genom vinscharna in exakt över bottenbädden och samtidigt vrids fyren till rätt kompasskurs. Det är inte många arbetsplatser som kan mäta sig med denna, en sån här solig sommardag med frisk sälta från havet och ett metodiskt men avstressat arbetstempo. Nu öppnas ventilerna i fångdammen. Vatten strömmar in och fyller mellanrummet mellan fångdamm och kasun, varvid fyren i sakta tempo sänker sig ner mot bottenbädden. För sänkningen från 13 meters djupgående till grundet på 16 meters djup behövs totalt cirka 4000 kubikmeter vatten. Vi sänder ner en dykare för noggrann avsyn av det slutliga läget. Fyren står nu på botten och fastgjutningen börjar. Efter påfyllning av sand och singel får fyren sin slutliga förankring. Den väger i detta läge 7000 ton. Den står stadigt i alla väder och ska kunna motstå den enorma isskruvning som rimligen kan uppstå vintertid. Fyren är dimensionerad för en belastning av 13 meter hög brytande våg. Fångdammen har nu fyllt sin plikt. Sedan kasunen sänkts ner på grundet avlägsnas fångdammen. Förankringen mellan fångdamm och kasun lossas. Vatten pumpas ur och fångdammen höjs i flytläge. Här boxeras fångdammen bort i väntan på andra liknande uppdrag. Gustav Dahlén, liksom de flesta större utsjöfyrar av kasuntyp, är helautomatisk och obemannad. Elkraft levereras via kabel från land eller från dieselaggregat ombord i fyren. För sista gången lämnar det gamla fyrskeppet sin position. Ett kapitel sjöhistoria är därmed avslutat. Fjärrövervakning och reglering av fyrfunktionerna sker med hjälp av radiolänk från Hävringe. Sedan landkontakt per kabel etablerats kommer teknikerna ut till fyren för diverse finjusteringar. I kölvattnet på en av teknikerna följer vi trapporna upp genom fyrens olika våningar. För besökande och tekniker som kan bli tvingade att övernatta finns det goda logiutrymmen, proviant, kök och till och med radio och tv att fördriva väntetiden med. Det här skulle man kunna kalla fyrens elektroniska hjärna. Fjärrstyrda impulser kan från kontrollstationen utlösa olika aktiviteter ombord i fyren. Här kontrollerar tekniken att allt klaffar som det ska. Lådan här är en dimdetektor som i dimma automatiskt sätter igång mistsignalen som då brölar ut sin varning. Vi är nu högt uppe i lanterninen, 25 meter ovan vattenytan.
Runt horisonten lyser fyren med en styrka om 120 000 candela eller normalljus. Blänkarna i de vita, röda och gröna sektorerna förmedlas via 168 strålkastare av bilmodell. Denna fyr har fått sitt namn efter den store uppfinnaren Gustav Dalén, vars uppfinningar på fyrområdet vägleder all världens sjöfart. Fyren Gustav Dalén hälsar er med en glimt när ni seglar förbi.